Informationen ska inte ses som investeringsråd. Tänk på att placeringar i värdepapper alltid medför en risk. Historisk avkastning är ingen garanti för framtida avkastning. God morgon från Paretodesken måndagen den 28 september. Idag ska vi prata om marknadsrörelser och sen ska vi prata om våra bästa small cap case. Men vi börjar i USA där Wall Street stängde på plus i fredags. S&P stängde på plus 1,6%. Men den här uppgången räckte inte för att veckan skulle stänga på plus. Så det här är alltså den fjärde veckan i rad som Wall Street backar. Asien handlas också upp nu under morgonen och det är ju måndag, vilket innebär att vi ska få en marknadsuppdatering av Longview Economics och Harry Calving. Good morning, Harry. How is the market doing? Well, I think markets are trying to find a floor. Rally on Friday was pretty sharp. We rallied through the session. We rallied into the close. So price action was reasonably strong. Global equities held and rallied from their 50-day moving average, which was quite encouraging. And a number of our technical and risk appetite models have been on buy in recent trading days. So I think we're pretty nicely set up for an ongoing bounce in equity markets over coming weeks. And we saw last week that the market was up one day, down one day. Do you think we will have the same volatility this week? Yeah, I mean, we may well have quite choppy trading. I think at some stage volatility is going to start dying down a little bit, and we probably start to rally and recover from the sell-off that's really been dominating most of September, and then we resume the uptrend in equity markets. You know, there's plenty of liquidity around. The outlook for the US and global economy is really quite strong. I suspect this is just a classic sell-off within an uptrend, and it's a buying opportunity. Yeah, and for this week, what's the agenda? Well, there's lots going on. Out of Europe, I would say the interesting data point will be inflation. We get the CPI read for September for a bunch of countries. So Germany's tomorrow, France is on Wednesday. We get the Eurozone-wide number coming out on Friday. And you'll remember the core number hit a record low in August. So what we get in September will be interesting to see, especially given those comments by Visco yesterday, the Italian central bank governor. He sits on the governing council. He basically said that the strong euro and the deflationary impulse is something the ECB may well need to respond to. So that'll be interesting out of Europe. And then there's plenty going on out of the US. We get the first presidential debate this is tomorrow between Trump and Biden. So that'll be closely watched. Of course, commentators say that debates rarely determine election outcomes, but it'll be interesting nonetheless. And we get a bunch of speeches from various Fed presidents, Williams, Clarida, Kashkari, Harker, a number of speeches which will be interesting. We get a little bit of an update on the consumer this week. So, you know, we get some confidence numbers and we get personal income and spending. So that'll be watched quite closely, as well as vehicle sales. Really, the main event will be ADP employment on Wednesday and non-farm payrolls on Friday. We also get ISM manufacturing. So there's a lot of quite big data points coming out of the US this week, and that'll be watched quite closely. Okay, perfect. Have a good week, Harry. Brilliant. Thank you. Thanks. Ja, tack så mycket Longview Economics. Här i Sverige så väntas Stockholmsbörsen också få en positiv start på veckan. Vi har fått en del bud, bland annat på bud i spelsektorn men också på Gunnebo. Altor och Stena Adactum lägger bud på bolaget och budet är 25 kronor aktien, vilket innebär en budpremie på 33% om man ser till stängningskursen i fredags och en budpremie på 32% om man drar ut det till ett genomsnittlig handelskurs de senaste 10 dagarna. Styrelsen rekommenderar aktieägarna att acceptera budet. Vi har också fått nyheter runt Climon. Climon beviljas lån av Svensk Exportkredit och DNB för att de ska kunna fortsätta att utveckla sin affär. Lånet är på 7,5 miljoner euro och löper över 2 år. Och så har vi uppdaterat vår small cap-portfölj. Vi har ju en portfölj som heter Selected Small Caps där vi samlar våra bästa investeringscase för småbolag på lite längre sikt. Denna månad tar vi bort Cibus och adderar QleanAir. Stefan, vilka bolag är det som ingår i portföljen nu då? Ja, precis. Portföljen, vi släppte ju den för första gången den
1 oktober förra året, så att den fyller 1 år. Och vi vill gärna påpeka att den har haft en väldigt bra performance. Den är upp 56% och deras mest relevanta benchmark, Carnegie Small Cap, är upp 25%. Alltså det är en ordentlig outperformance som vi har fått där. Den har drivits framförallt utav Mips som är upp 158%. Storytel följer efter på 116%. Vi har även bra performance från Azelio, upp 52%. Embracer som vi tog in i förra uppdateringen har adderat 54%. Sen har vi även med Hexatronic, Jetpak och Vostok New Ventures då, och de har haft lite svagare utveckling under senaste året då. Men som aggregat så har det varit en väldigt lyckad urval som vi ser fortsatt bra potential i det. Och det är alltså de bolagen vi tror på mest och på en längre sikt? Ja, vi tittar lite längre här och ser vad kan de här bolagen bli på 3-5 års sikt. Har de attraktiva underliggande marknader? Hur ser deras tillväxtstrategier ut, både organiskt men även på M&A-sidan? Hur är kvaliteten på management som vi bedömer då och sådär. Och vi vill att de ska skåra högt på alla de här och då kunna bli långsiktiga, bra small cap som aktieägare kan få en ordentligt bra avkastning på. Det är vår ambition. Och det nya bolaget QleanAir, nu är det ju inte du som är analytiker och täcker bolaget, men vad sa Anders Roslund på morgonmötet? Varför tar vi in QleanAir? Ja, det är precis på grund av de anledningarna. Jättefint litet bolag med bra metrics, attraktiv tillväxt, utsikter och så vidare. Anders kommer presentera det i mer detalj under veckan här, så han får gå in mer i detalj på det. Och vill man ta del av uppdateringar från våra portföljer så kan man göra det. Då går man in på paretosec.se så kan man prenumerera på dem. Tack så mycket. Vi är tillbaka igen imorgon.